Fort underground tunnels. I can't make it out of here on my own. I agree, we must escape. But for her... Åh, jävlar, vilken buckla det blev. Ja, det ser ju så ut i alla fall. Jag ska sänka mig. Ja, jag funderar på att sänka lite till. Detta är någon jävla hand jag har. Ah! Jag blir skadad när du så. Gjorde det? Ja. Ah! Jag kommer tänka... Ja, dö. Börjar bli rött nu. Aj. Eller är det... Jag vet inte vad. Jag har inte spelat detta så mycket så jag hänger där. Hur gjorde du med kniv? Säg inte att man har två olika... En är typ sån och en... Men då har jag sån. Det där känns konstigt. Nej, det var någon. Det är inte längre. Och så dödde han, eller? Nej. Alltså. Lite blodigt. Så. Please! Det där gör ju ingenting. Varför vill jag honom? Keep back! What are you gonna do to me? Where do we go? Oi! You did it. Jag tog över hans kropp. Ja. Det är nice. Ingen någon nu öppnar den dörren. Vi kanske ska tillbaka hit. Hurt yourself, did you? Hey, sound off over there! Ah, oh, shit, it's him! Jag får nog gå runt här i sådana fall. Jag har gått till... Ja, men jag kan bara ta över kroppar som är levande, typ som den här. Åh, vapen. Såg du det? Vadå, nej? Oh, den där tjejen, lilla tjejen var han. Alma? Ja, så var det med så blod. Fast nu är det inte den längre, men det var. Where is he? I'm hit! Fuck! Fan, mitt fönster bläntar. För fan nästan, så ser ju knappt något nu. Så min kontrollen vibrerar, det är lite stön. Var den som ligger på golvet eller hemma? Eller vadå? Vad fan händer nu, Hils, va? Jaha! I'm out! Cover me! Men, dör jag någon gång? Vänta. Ska... kontroll. Jag är döden. Det var bra den här. Jag kan inte ta något sånt. Det är inte så jättekul. How quickly it all returns. Ja, men det är bara om jag tar över någons kropp. Gör det. Jo, men det är bara levande kroppar jag kan ta över. Men då får du väl säga om jag ska dö någon eller inte. Reduce is on the board. Ah shit, he's moving. Säg. Fan också, nu börjar min kropp dö här nu. Oh, a precursor fick jag se. Då har vi lite vapen. Got another one down. He got me. Stay back. Det är han, det är han. Down! Nej. Kunde inte. Jag sköt ju dem. Ja, men det var den gubben här som jag inte kunde förra. Oj, det var dig.
Vad gjorde du? Jag har ingen aning, jag råkar göra så på dig. Testa dig igen. Det är ledsen när alla är döda. Oh shit. Okej, testa den nu. Ja, nu är jag en gubbe. Ja. Du, du glörde lite rött. Mm. Ah! Wow. Vad hände där? Har man ingen ficklampa? Nej, jag kastar granat. Akta. Hela spelet blir typ fuckat för mig. Vad hände? Hela spelet blir svart. Det står mission failed. Jaha. Och därför det blir helt svart. Nu kommer det upp så här. Ja, och det tvingar ni alltså. Och det är vi. Är vi typ tillbaka här vid den dörren? Om du ska in här. Du är inne i den där dörren vi var innan du vet och skötade oss. Deuce? What? Deuce? Don't change the subject. Attempt to talk to 20 seconds of... Give me some cover and fire. By the desk! You can't get Bravo 2-5. Who's loose? Yes. Bravo 2-5, yes. Copy. Do we have a break? Här är den. Där var det ju svart förut. Vad hände där? Okej, gör så på mig nu. Det blir bara blå. Jag kan hitta mig. Vänta. Det är en sån... Vad är det du tog? Det är så kärlelistik, jag tog kärlelistik. Aha. Snor. Detta är så fult att det droppar ifrån golvet till taket. Detta gillar det att detta spelet är väldigt optimiserat. Kan man vara mus? Nej. Det var en mus där jag tänkte om man kunde... Kunde du? Nej. Ja, du skulle gått in till dem. Wow, tjena! Kan du dö när du inte är, när du är i din vanliga? Jag vet inte, jag kan säkert dö. Men dör jag nu så blir jag mig själv, tror jag. Eller jag vet inte. Hoppas jag. Och det var jag. De här vet inte vad de är till. De här ser ut som munnar. Get your fucking heads down! Ja, jag blev normal när han dog. Jag har ingen aning riktigt hur, om jag kan ta död på någon ens.